Nu vinner vi fan. Skit i hur det går, vi ska bara vinna. Det är det som vi alltid är ute efter, folk. Vinsten. Ingen bryr sig om stats. Jesus Christ. Portugals mask. De är redan helt galna. No shit, Sherlock. No shit, Sherlocks. Jag trodde att du hade mig. Jag hade bara, no shit, Sherlock. I'm so smart. Listen to that comeback. Det är lugnt. Get back. Fan, är han för någonting? Var det syltkakorna? Jag vill också ha. Tog han. Så, de sitter och torkar varandra i röven på B. Ja de. Det är väl sån, oh jävlar. Va, det är ingen som kampar här. Jag tror alla dog. Det är typ enda förklaringen. The only solution. Jag tar B. Hur kan de leda? Vi måste fan skärpa oss. Vi håller B och C nu. Yep. Det är sant. Ja, det är sant. Han är lock. Ja, några jävla incoming. Jag är incoming. Jag ska springa mot A. His heavily armor. His heavily armor. Han är gjord av armor, hela han. Jesus Christ. Mm. Herregud. Han sitter igång bitch. Jag blev sniperad exakt när du sa det. Han sitter igång bitch. Bara en gång till typ sniperskott rakt i huvudet. Rakt i miljoner och ramlar ihop som en sack och säger. Den timingen jag orkar med. Granat. Kom igen granat, svik mig inte nu. Klart han gjorde det där. Oh shit. Assist countess kill. Fan vad grym är det. Kan prata också för den delen. Vi måste på C och våldta dem där. Jävligt. Vi har capture C, kamrats. Jag vet inte varför fan det var för någonting. Shit, de kommer. Ja. Just det, det är han som inte kan dö. Åh, den jävla. Gate. Eller att han tar tre pers med. Han bara får ta bo på Madagaskar. Ingen ska döda. Den här banan är alltid chill ändå. Den är inte chill så, men det är, den är skön att köra på. Det är alltid kaos, men... Ta den här vägen. Åh, det var ingen bra idé. Kolla chatten sådär. Promoter i alla fall. Vänta, vad gör han här? Är det picknick? Varför inte jag inbjuden? Sopa. En på C, en på C. I will revive. Kreshko. Balle.se. Herregud. Vilken jävla tid det tog för dig. Men taggtråd. Jag hoppar rakt in i taggtråden som var det. Varsågod. Revived. Jag vet inte, det är 50 psychos där. Du bara springer vidare. Jag är nästan. Okej, det är lugnt. We do have it. Very good. We do have it. Go to B. Är du goe hövälar? Fattar inte. Kul, du har typ en egen dialekt. Ja. Ja. Jag har min egna dialekt. En tyska. Ja. Hallå. Ja. Det är Fritzel tillbaka. Ja. Ja, ja. Jajamensan. Jag lät teammate sköt ner i trä och sprang vidare. Men han gjorde. Vad fan var poängen med det här? Seriöst. Jag jagar dem, men han typ försvann i röken som Batman. Ja, det finns en bakom dig, vet du. One behind you. Eller han springer ifrån dig nu. Det är lugnt, Jonathan. Håll ut i revival. Japp. Det ser bra när vi kör medic. Eller hur? Då kan vi reviva varandra. Ja, men... kan det vara mer självklar, eller? Då kan vi reviva varandra. Jag trodde vi kunde gå ut på dejt och käka syltkakor. What the fuck, kom igen. Så jävla obvious. Men då kan vi reviva. Yo. Men, när du dör. Ja, men. Det känns som att man dör på typ en kula. Och de tål typ 40. Ja. Och jävlar. I will revive. Shit! Han kommer upp från ingenstans! Han kommer upp från ditt brinnande lik och börjar skjuta på mig. Jag såg vad fan det är. En jävla zombie-skit. Hype, är du nöjd? Ja, vi behöver mer hype dock, allvarligt. Vi ska nå 50 idag. Vi måste göra det. C ska vi ha. C. Ser du C?
I see a sea. I see the sea. Så måste vi mosa på A, för då kommer säkert ta det. Oh. Oh my freaking god, where are they all? Ja, R1A, I think. Det känns som att de är på väg dit. Nej, men sen... Vi vinner ändå, springer de. Ja. Vi vann! Så jävla episkt. Vilken lång match med. I know. I need more coffee också.